en bra chans inledningen varje halvlek egentligen. Det var nog nästan det bästa Malmö skapade. Annars handlar det mycket om Malmö FF och i första halvleken 1-0 målskytten Erdal Rakip. Notera här att Jo Inge Bergets nick hamnar hos Rakip som inte är offside-ställd. Vi har kunnat titta på det. I linje med backlinjen tycker det oss vara. Och han är skicklig och flink när han gör målet. Så är det. Men också att mittbacken i Hammarby Dagerlund är borta. Därför blir det där hålet. Och därför dyker han upp också där. Det var också Hammarbys bästa chans egentligen då. I matchen. Och den där prövade ju Johan Dahlin en aning. Malmö FF kom sen att göra 2-0 nästintill precis efteråt. Och det gillar han Hamad som är lite otillräcklig i höjdspelet och Berget gör målet. Ja, Berget på Christiansen. Två spelare som kom in i startelvan och som gjorde skillnad i den situationen. Hammarbys tredje från Marcus Rosenberg. Ni såg det alldeles nyss i Björns intervju med Magnus Persson. Rakips andra. Han är fin, han får komma in från sidan. Han är inte en ytter utan han är mer som en tia och det passar honom bra. Gör sitt andra mål på egentligen på ett liknande sätt att just att han är där och tar vara på spelarna som dyker upp. Och det såg ni kom efter dryga kvarten spel i den andra halvleken. Här kommer Jeremejeff i stolpen och är på så sätt nära att göra Malmös fjärde och sitt fjärde. Och det kommer ändå till slut för att stänga matchen på 4-0 Malmö FF. Ja, och skönt för Jeremejeff som ju att lite kritisera den här säsongen inte riktigt fått till det och få sätta spiken i kistan om